folk, välkommen till en ny video. Väldigt kul att ha er här. Jag har faktiskt inte börjat med en ny serie på min kanal. Det har varit mycket snack om den här serien, mycket så här, folk har frågat vad det är och så vidare. Äntligen kan jag liksom avslöja det. Och det är första avsnittet då. Det kommer vara en serie på 4 avsnitt. Jag kommer dra hem till 4 olika influencers. Jag tar med mig ett kit, häng med. Jag kommer ta med mig ett kit med lite Asus grejer och Asus laptops, och vi kommer liksom rigga upp en setup för 2 pers för mig och influencer jag möter, och vi kommer typ köra CSGO, one versus one, möta varandra, se vem som är bäst vinner, vi dricker lite Nocco, bara ha det nice och bara ha det trevligt liksom, och det kommer bli fett kul. Den här serien är i samarbete med Asus ROG och Nocco, så bara så ni vet det, det är sjukt nice, det är tack vare dem vi kan göra den här serien och jag är fett glad över det, hoppas ni också det, nu kör vi. Det är då 4 influencers vi ska hem till och idag är det första liksom, och vem ska vem till? Jag vet vem ska till, men Daniel där bak, vem tror du? Vad tror du Daniel? Vilken? Vem ska vem till idag? Vem som helst inom svensk community. Det behöver inte vara det egentligen. Men någon... Chap. Med. Det är fel, det är fel. Är det fel? Fan. Det är fel. Okej, jag spelar CS typ. Ja, lite kanske. Men säg så här. Okej, en stor ledtråd nu. RMM. Är det Jonsson? Det är Jonsson! Nej, det är Jonsson. Ska den till Jonsson från RMM, det kommer bli fett kul. Daniel, det gör jag så att jag bokar en Uber till oss. Upphämtningsplats så tar vi bara där jag är. Då ska vi till... Det här får jag inte ta med. What the fuck, det finns en Uber för 2 laxer, Daniel. Ska jag ta den? Va? Kör. Det är bara sjukt. Ska jag ta den? Ja, det måste vara nice. Det står så hemligt fordon här. Det står inte vad det är för något. Nej, kör. Okej, så jag bokar den. Okej, så. Nu bokar den. Det kommer om 5 minuter, sorry. All right? What? Alltså, jag är ju fan sjuk i huvudet. Oh my god, what the fuck? Det är en fucking limo. Nej. What the fuck? Sundsvall. Ja. Motorsport, put that thing in sports. Shout it bad, pop it like a court. You a dork, never been a sport. Pull up, jumping out the court. Vi sitter nu i limon och vi är på väg till Jonsson. Jag känner så här, man måste lyxa till det lite. Det är inte varje dag man åker till Jonsson för närmare, eller hur? Så Jonsson, vi åker till dig med klass liksom. Jag känner så här, varför inte? Det är bara så jävla galet. Det är mitt på dagen, klockan är 12:15. En onsdag faktiskt. Folk går i skolan, folk jobbar. Jag och Daniel, vi åker limon. Det är lillördag. Det är lillördag, det är lillördag. David, vad händer? Vad gör du? Men vad sjukt. Jävla galning! Vad fan? Hoppa, vi åker limo igen, är du fortfarande? Vad gör ni? Vad är träffat av det? Ska du till skolan eller? Nej, alltså vi filmar den här Ace-serien just nu. Vi ska hem till Jonsson där med och filma. Och istället för en vanlig Uber så tog vi en Uber XXXL. Men jag kanske ska hoppa av då. Tack så hemskt mycket. Vänta Daniel. Ja. Och med säger B-roll, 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 B-roll. Yeah, going 8 like nigga. Move out the way, please don't be a hero. Bling blow, ooh, change on skateboard P. Bling blow, ooh, change on skateboard P. Yeah, fuck these niggas cause they always been extra. All these diamonds on me, I don't feel no pressure. Money coming in like I am an investor. She tried to take a break but I already left her. Oh, when I'm in my car, yeah, her wall. Look up at the stars, just like whoa. No feelings involved, yeah, no feelings involved. Put that on my dogs, I say no feelings involved. Put that on my dogs. All right, vi är framme vid utanför Jonsson här nu. Han ska bo här någonstans, jag har ingen aning vart egentligen. Skitsamma, vi har allt möjligt här med grejer. Vi ska gå upp till Jonsson nu, jag måste ringa han och kolla. Så att jag vet inte fan vart vi ska alltså. All right, tror vi utanför Jonsson här, men vi står i alla fall Jonsson här. Och han vill inte ha några reklam och grejer, men vi blir ingen på det här. Tjena, tjena! Är det bra? Är det bra, Pilla? Härligt. Du är under? Tjena. Fuck, tack, tack, tack. Min lilla lya. Så, Jonsson, vem är du för de som inte vet? Alltså, många vet vem han är förmodligen, men det finns ju alltid någon som inte vet. Ja, precis. Nej, men jag heter William Jonsson och jag och mina 3 kompisar har humorgruppen RMM, Random Making Movies. Och vi gamer inte så mycket, men vi... Det var ju Random Making Movies. Vi har ju en gamingkanal också, men den är sketchy alltså. Det är så. Ja, men det är så här, vi får något ryck lite då och då och bara lägger upp en jävla massa videos. Ja. Så att, men vi, alltså absolut, alla vi har ju gamat mycket, men det är inte vår main fokus på YouTube. Nej, exakt. Utan vi har ju sketcher och humor typ, jag vet vad, vloggar och shit. Ja. Ja, men det är kul. Men du, jag tycker så här, vi kör lite en house och room till vad blir det? Ja, absolut. En tour.
Välkomna till min lya. Ja. Här som, där vi står nu, det är väl hallen som man kanske kan kalla det. Ja. Och det är inte så mycket mer än att bara hänga jackor och spegla sig lite. Min vackra skollåda. Den här är garderoben. Här har jag alla mina fina kläder. Badrummet. Sen har du toaletten. Badrummet. Det är ett litet badrum, men det funkar bra. Tyvärr så har jag ett badkar och det är inget jag vill ha, men det ska jag. Nej, fan, jag hatar att bada och det är bara krång. Det är, alltså, du fattar inte, att duscha i den där, det är ett helvete. Ja, alltså, på, det vet jag. Börja stå nila liksom. Kanske ska tända lite här. Här har vi köket och vad fan gör man här? Jag har ju fan haft en jävla house tour förut. Det har du. Men då var det jävligt omöblerat, så att det här är ju perfekt. Mm. Ja, men här har vi köket. Här lagar jag min mat och det är inte så avancerat. Det är typ pasta med pastasås. Ja, men det blir mycket pasta i det här köket i alla fall. Här har vi ju, alltså, för, ja. Om du ska upp på din kanal liksom, det här har vi ju den viktigaste delen i lyan. Och det här är ju min lilla gamingcentral. Ja, headset från 70-talet. Jag har tejpat ihop micken. De här är ju visare än någonsin. Här pushas det många timmar WoW alltså. Det är vackert. Wow, det är vackert. Ja, det är det. Är det sant? Ja, jävlar. Jag vet inte om man ens kan kalla sig en riktig gamer om man inte har spelat WoW. Ja. Det var inte 2012 jag hade det. Ja, men jag är en gammal gubbe. Vardagsrummet. Vad fan gör man här då? Här brukar jag varje helg sitta och föra med mina polare. Det är väl typ mest det. Många flaskor rödvin har korkats upp här. Och sen här kan man ligga och Netflixa när man är bakis också. Det är perfekt. Det här vill jag nästan inte att visa. Men här inne har vi sovrummet. Här är det fan jävligt kvavt. Jag kommer inte att säga this is where the magic happens. Nej, ändå. Ja, men det var väl typ det. Men vad var det? Det är bara för här, okej. Ja, vi kan visa det här också. Ja, du vill visa det. Jag kan visa det. Hemligt. Här inne, här har vi det sjukaste av allt. Det här slänger in allting som är knas. Som inte ska synas. Ja, exakt. Ah. Det här är det där man bara liksom så här, istället för när man ska städa, då är det bara ta allting och bara kasta in det här. Man måste ha sånt rum eller något. Ja, det är ju fan så. Till mig. Det är hårt annars alltså. Det var väl ungefär det. Det är en liten lägenhet, men här myser jag till det. Så det är bra. Ska vi sätta upp datorerna och allting, så bara drar vi igång och gibba liksom. Mm, vi kör. Nu ska vi köra liksom en vän, så vi kör tre mappar, alltså, eller vi kör samma mapp tre gånger. Ja, eller bäst av tre, för det är enklare. Så vinner du första två mapparna, då vinner du. Mm. Vinner jag första två mapparna, då vinner jag. Ja, så det kan ju bli upp till tre matcher liksom. Så jag hittade en nice bana, jag tror det är nice. Det är en sån här djungel NVN-bana, det är, jag vet fan. Ja, men det står ju det. Det står ju NVN, det är jättemycket, så bara djungel. Jonsson har inte lirat på jävligt länge. Nej. Jag har inte lirat på väldigt länge heller. Det var riktigt länge sedan. Jag spelar bara massa andra spel nu typ. Så det ska bli intressant. Mm. Två noobs mot varandra liksom. Precis. All right, så nu kör vi. Let's go. Så vi... Första runda, ja exakt. Nu är det picka runda. Och sen borde vi på 16 lök var. Mm. Så vi kan använda vilka vapen vi vill. Så det är först till 16 här. Alla dinken. Nej, vad var det? Nej, det var jävlar. Sattas ner bara stamma lite. 12 HP, 12 HP. Jag träffade den lite. Ja, du, jag var... 0-1. Samma här. Nice, ja men det är bra. Fan, 4-0 har varit pinsamt liksom. Ja, jag sprayar bara. Två i fyra alltså. Åh, det är så jävla knas alltså. Oh. Det är så jävla knas att jag gör det sådär. Jag vet inte hur jag missade det. Jag fick ändå 75 på det liksom. Jag fick ångest alltså bara över alltså, himlen. Alltså. Okej, hur mycket duggar på det? Jag hade 41. Ah, okej. Okay.
Oh, alltså det är så här, du vinner 300, jag vinner 300. Det är så här, ja, hela tiden. Men jag vill verkligen ha en AK, så jag kan säga att det här är det. Och du har Ace, du har M4. Ja, det är det som fuckar mig så hårt. Inte den sista undan nu. Vi kör ju först till 16, så... Så alltså straten är att man straten är att man ska vinna, plocka upp en AK. Men den får du bara den då? Ja, jag har. Ah, okej. Okay. Åh, oh, där, den där sprayen är farlig alltså. Fan! Men du hade ju bara... Vad hade du för HP? Jag hade typ 2 HP när du säger... Jag hade 100 HP. Ja, ja. Och jag typ bara, det lät som att du hade typ 1 HP. Ja, oh, nej men alltså. Du, oh. Jag satte mig ner. Ja. Helt förutom. Oh, alltså jag får inte göra sådär, jag committar på. Ja, du bara står och kollar. Ja. Liksom. Jag märker att du gör ju samma, du står ju också där. Och då, vad fan händer nu? Committar. Men då vann jag. Eller du? Var det färdigt så? Jaha, man kör... Ja, rip. Man kör hur många runder då? Ja, jag vann första. Ja, okej, okay, nice. Då vann, jag vann ju disadvantage, CT-sidan hela. Oh, så det är först den till, alltså det är bäst av typ så här 18 runder typ. Ja, absolut. Ja. All right, du vann första gamen. Ja. Det kändes skakigt från båda sidor. Det kan jag säga. Alltså, mm. Det var inte top tier play som någon av oss. Det var alltså, sätta sig ner och spraya liksom. Vad chansen är vi egentligen? Det var typ samma här. Fan, men jag trodde vi skulle spela först till 16, men det var bäst av typ så 18 runder typ eller någonting. Ja, något sånt där. Så ja, nu vet vi det till nästa gång. Men vi tänkte köra en annan bana nu, så vi ses när vi vinner den. Och jag måste fan vinna den om det ska bli en till map. Så fan. Det är assköna switchar på den här tangentbordet tycker jag. Jag gillar ljudet som fan alltså. Du vet. Ja, men det är som mjukt på något sätt. Vad är det för switchar? Ingen aning alltså. Jag vill fan ha sådana på mitt också. Alltså. Det är bra då. Låter sexigt som ja, fan det alltså. Det är, jag har brunat på min hemma. Det är också fan. Det är nästan likadant. Okej, okay, jag tar tillbaka att jag var tung med pickan alltså. Nej, vänta. Så picka? Ja, jag vet inte varför jag gjorde det. Jag insåg att det låg vapen här. Ja, vad fan? Jag hade bara min usp uppe och bänga. Det var så, jag tänkte också såhär bara, fan det är för stor under typ såhär. Bara, sen så bara gick jag, jag har ju såhär, jag har ju picken, vänta. Jag har ju såhär AV. Hur stänger man av det? Jag måste fixa bara det här. Ja, autopickat. Ah. Men nu är det första till 16 eller? Jag tror det, vi får se. Åh oh, nej, lansprayen alltså. Nej, hur mycket HP? Nej, fan. Åh, det där räknas. Åh, oh, det där är så dåligt, det där är helt sjukt. Jag kan inte sätta ett skott. Ja, du låter mig göra det. Ja, du står helt i open. Ja, jag är helt missar och bara, det är helt sjukt alltså. Alltså det där, jag vill typ bara, alltså det är så långt så att jag vet inte hur jag ska, vad jag ska göra. Jag vill typ på riktigt bara sätta mig ner och bara klick, klick. Va? Kan man spåna där? Vadå? Eller va? Eller bara? Spånar man helt jävla random? Spånar man inte på vars? Spånar jag inte på samma sätt. Det är olika fall. Är jag så jävla afk så att jag inte har fattat det först här alltså. Jävlar! Är det där? Det kanske är ditt secret weapon liksom. Vad fan var det? Alltså jag såg fan en millimeter av din skalle där alltså. Okej, overtime alltså. Ja, nice! Lite thai, vet du vad fan. Vart ingen upp det. Men ska vi ta bara som att typ, alltså vi kör en till liksom. Och det är så här. Det blir sista, den vinner det liksom. Den vinner allt. Ja, vi kör så. Alright, nice. Alright, så vi ska köra sista banan nu. Mm. Och jag känner så här, vi måste ha lite energy till det. Det här är finalen. Det är finalen. Alltså. Okay. Det är så här, jag har en med koffein, en utan. Ja, så, jag behöver koffein. Du behöver koffein, alltså. Då får du Caribbean. Ja. Okej, okay, nice. Då kör jag den här. Så, det här vet jag vilken är. Det här tycker jag är god alltså. Det är det. Ja. Så får jag hallon. Men jag måste ha mer aminosyror och grejer. Okay. Så jag kanske vinner ändå. Ja, okay, så okay. Vi skålar på den och skål. Får hoppas att det ger hjälp oss lite. Det är bara hypa igång alltså. Ja. Fucking exakt. Finalen alltså. Nu finalen. Och jag kan säga såhär, vinnaren vinner något. Ja, okej. Okay. Ja, så det är så här, jag säger det. Okay, jag säger det så här. Det får vi se alltså. Oh, jävlar, shit. Så man säger. Jag har inte ens vetat om att det har stått med alla pris. Aha. Det här är big. Det är samma här, nu är det sex, eller vet du, försten till 16. Ja, förstås. Åh, fy fan. Aj. Fan, vi får spåna bredvid dem hela tiden typ alltså. Ja, verkligen. Läskigt. Jag var helt övertygad om att man spånade i varsitt liksom. Mm. Ja, så.
Bam! Fast han knockar min näsa. Tack, tack, tack. Tack, okej, två. Du har verkligen hittat de sjukaste kartorna. Ja, det här var ju helt jävla insane. Alltså det kan inte ens räknas som en NVM-kart. Nej! Åh, oh, aj! Nu är det low. Oh. Hade du lite upp i den när jag sköt i början? Ja, det klonkade med väggen. Ah. Alltså, det är när man hamnar i det där läget som man vet att det är kört. Då är det kört. Ah. Någon andra skjuter mer än någon. Ah, ja, precis. Man står framför varandra. Men det ser exakt likadant ut där, eller? Det känns som att jag stod och väntade hela tiden. Nej, jo. Fan, hörde du det? Ja, hela tiden var det steppat som fan. Ja, du vann fan första övan alltså. Ja. Fan, du stod ju bättre till. Ja, men jag vet, jag kan inte låta dig komma så nära alltså. Jag vet att du vill ju, men det är som en magnet liksom. Det bara kommer närmare och närmare alltså. Jag ser konstigt så jävla hårt på det. Alltså. Ja, det där är hårt alltså. Det där är så jävla hårt. Du får in den där bursten i början, alltså då blir jag så jävla tiltad alltså. Jag har inte hittat tillbaka från det alltså. Fuck alltså, nu blir jag punishad för min era alltså. Alltså, va? Va? Hur fan dog inte det där alltså? Det är helt... Du hade rätt mycket upp igår. Ja, exakt. Jag satt i ett skott bara. Det där var helt sjukt, det kändes som att jag... Drog in hela jävla... Magnum. Fan, nu är det jävligt läskigt. Nej, det var jag. Nu är det verkligen så här varannan runda. Ja. Du har i och för sig vunnit. På 6 runder har du vunnit 5 av dem. Så att nu är det... Oh. Fan! Så ja. Hur går det? 16. Fan! Ja, det var hårt. Oh, bra spelat. Ja, bra spelat. Det är bra. Fan. Oh, ja, men det var fan jämnt alltså. Det var faktiskt jämnt. Jävligt kul att spela. Ja, det var det. Jag kanske börjar spela lite CS nu igen. Ja. All right, då är vi klara och du skulle få någonting. Vinnaren skulle få någonting. Ja, så jag vill köra. Du får ett tangentbord, headset, mus och musmatta. Är det sant? Jag får hela kittet alltså. Du behövde nytt headset, sa vi. Ja. Och så här, musmatta, mus, det är så här, du vet, det blinkar lite nice. Ja, jag tror du kan behöva det. Så det är nice. Och ni som kollar på vin också, vi kör en giveaway till er också. Och det kommer vara en giveaway på ett tangentbord, ett headset, en mus och en musmatta också. Och ni vill tävla om det så är det bara länkar i beskrivningen. Plus så är det en giveaway med Nocco på 3 flak och lite Nocco-merch. Jag vet att det är väldigt många som har frågat på varför man tagit sån här. Jag kan inte dra tävling på Nocco-flak och så vidare. Så nu har jag faktiskt det. Och det är då tack vare Nocco. Så alla länkar om alla tävlingar och sånt hittar ni i beskrivningen. Så gå in där och var med. Det kostar ingenting. Det är bara helt liksom for free. Så alltså, varför ska man inte vara med egentligen? Ja, verkligen. Det är grymt. Ja, jag kommer fan också med. Jag ska fan vinna allt det där. Ja, så det är det. Glöm inte att checka in det. Wow, bam! All right, nu har vi varit hemma hos Jonsson. Vi har spelat, vi har bara chillat med en. Vi har snackat och vi har haft det nice, eller hur Daniel? Ja, nice. Vi har haft det fett nice. Nu tänkte vi typ så här. Dra hem och signa ut liksom. Den här serien kommer fortsätta med 3 avsnitt till. Vi kommer dra in till 3 influencers till. Jag säger inte vilka, men det jag vill att ni ska göra nu. Kommentera just nu i kommentarsfältet på den här videon vem ni tror att ni kommer dra hem till nästa gång. Om det är rätt så kanske jag så här, like eller kommentar någonting. Alltså ni kanske får reda på det, ingen aning. Glöm inte bort alla giveaways som jag snackade om innan. Länk i beskrivningen till dem. Det är fett nice, det är gratis och så vidare. Gå med. Annars får ni fett bra, så hörs i nästa video. Peace, motherfucking out.